hört historien om en dame som blev kallt Changa och en vacker man kallt Hoji för ett par. Kärste? Oh ja, men hon drack en elixir som gjorde folk udödelig. Svävde rätt upp och förlot sin man. Hon väntar på honom där i månland. Och hon bor där fortsatt nu. På månen, och Jade Kanin är den eneste vännen. Varför det? För Hoji döde här på jorden. Och när hon gråter blir tårna hennes till stjärnstöv. Längter, väntar på sin kära man. Hon väntar på honom där i månland. För for it.